typer av folk på Snapchat. Nu kör vi. Hejsan på allihopa, idag så tänkte jag göra en olika typer av folk på Snapchat som vi alla känner igen. Jag, ja. Jag har valt ut 6 stycken personer som jag känner igen i vardagslivet på Snapchat. Och om ni känner igen av några av de här personerna som ni kanske har som vänner, eller ni kanske är en sån själv på Snapchat, så får ni jättegärna kommentera ner i kommentarsfältet om ni känner igen er i de här situationerna. Om ni gillar videon så får ni gärna ge video ett thumbs up och varför inte prenumerera, det är gratis och hello! I alla fall, nu tycker jag att vi kör igång direkt med videon. Folk som har 4000 minuter lång My Story. Okej, vi förstår att du vill visa att du har det jättekul. Men folk tycker att det är störande. Och det flesta folk gör när folk har en jättelång My Story, det är att man bara klick, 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 klick. Man klickar bort hela My Story. Och det är bara jättestörande. Jag vet själv att jag har varit en sån person som har lagt upp hur mycket som helst min My Story. Oh my god, jag måste visa allting för folk. Men det är inte ens nice. Ingen vill kolla på det. Ja. Natttidsmänniskan, alltså personerna som ligger ut när de är uppe på natten, sent på natten, kanske en skoldag, för att visa att de är värsta bad personerna. Ja, alltså folk som lägger upp natttidsbilder, alltså när de till exempel lägger ut när de tittar på Netflix klockan 03:51 en vanlig skoldag. Det är ju lite, det, alltså visst, det finns folk som har på Snapchat, jag har ingenting emot det, men ja, det är ju lite flicka lilla, du ska gå och lägga dig i din skola dagen efter. Nej, men alltså, jag förstår inte vad folk vill komma till det när de vill visa att de är uppe sent på kvällen. För att man kollar ändå på videon, eller alltså den här grejen dagen efter på morgonen. Då kan man liksom bara förbereda sig att den personen kommer vara sur den dagen. Och då vill man inte hänga med den personen. Så, hashtag no makeup! Vi alla känner igen personen no makeup. Och visst, jag tycker det är jättekul att folk liksom vill vara, att de är self-confidence. De har konferens nog att vara no makeup. Men i flesta fall så är det så att de har typ 3 filter. Massa filter, en smiley, frosigt ansikte så man inte ser att de har no makeup. Så att det är bara ändå bullshit. Den dissade personen, och nu menar vi inte att någon har blivit utanför, utan den dissade personen som lägger ut på My Story och fake skrattar. Ja, ni hörde rätt. Folk som lägger ut My Story och fake skrattar och låtsas att de har så kul. Men egentligen så sitter de med en kompis och alla sitter och stirrar in i väggen. Och ja, det är ju lite sorgligt faktiskt. För att det ser jag väldigt mycket på My Story nu för tiden. Gympersonen. Personen som lägger upp när de gymmar, och jag blir typ avundsjuk på de personerna som gymmar. Jag vill också gymma, vad fan, jag har typ fläsk som bara hänger. Nej, men alltså ni fattar vad jag menar. Folk som gymmar, jag blir typ, jag vill inte äta någonting. Jag vill inte, okej, så ska jag inte tänka, men jag vill inte äta onyttigt. Om jag ser en person lägga ut en gymvideo på en fredag, då blir jag så här, fuck, I need to go to the gym. Jag blir liksom så här, shit, nu måste jag gå och gymma typ. Ja, gympersonen. Hej, vill någon träffas? Klockan är bara 11:05 och det är en skoldag. Det är skoldag dagen efter alltså. Men alltså, jag undrar om någon ville träffas, för det är ju typ fett coolt att hänga sent på kvällen. Ooh. Alltså folk som lägger upp sent på kvällen, vill någon träffas, eller vad händer, eller vad görs? Ut och hänga, vill någon träffas? Vet du vad? Nej, det är ingen som vill träffa dig. Jo, okej, det där lät jättehemskt. Men, alltså, det är så här, det känns som att de är inte ute efter att träffa någon, utan bara att visa att de får hänga med folk senare på kvällen. Am I right or am I right? Ooh. Okej, nu ser jag som en kärring i de här glasen, så jag ska ta av mig dem och talk to you guys. Okej, så det här var allt för den här videon. Om ni känner igen er, kommentera och gilla videon. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra, hej då!